Nu är det då dags att fixa ordning inför sådd på gräsmattan. Och sen tidigare så har ni sett då att jag har ju använt den här torvskäraren och tagit bort hela gräsmattan, så den har ju varit alldeles kal. Ja, den här biten är ju inte färdig nu, men helt kal. Och jag har haft det ungefär i 2 veckor, och det är ju det att man vill ju se som att de missat något gräs, så det har man plockat bort allt eftersom det kommit upp, så att försökt att fått så ren gräs eller jordyta som möjligt helt enkelt. Men nu är det dags att äntligen komma till skott, att gå vidare, och tanken är då att vi ska köra med den här maskinen. Det här är alltså en hålpipare, men den kan även köra med solida pinnar. Och det gör man ju då med de här armarna, man kan säga, som är här under, 4 stycken. Så att det är en riktigt cool maskin, och den gör ju arbetet väldigt bra också. Man kan ju välja mellan olika alternativ. Det finns ju den som jag kör med nu. Det är en solid pinne, och den är alltså 1 centimeter bred. Så den gör alltså 1 centimeter stora hål i gräsmattan eller i jorden när den punkterar. Eller så kör man med en sån här. Och det här är alltså en hålpipare som det heter. Och det är det att den här går ner i jorden, och sen kommer det upp en liten jordkorv här istället. Men jag tänker inte använda den här i det här skedet, utan jag kommer använda den här för att lufta, alltså göra massa hål i gräsmattan. Ungefär samma som man gör med en grep. Fast den här går lite snabbare. Och man får ungefär, ska vi se här. Ja, säg en 5, 6, 7 centimeter djupa hål då. Och det är ju det att man luftar. Och då kommer ju det nya gräset ha lättare att etablera sig med, deras rötter helt enkelt har ju lättare att gå ner på djupet när det finns hålutrymmen för det. Så det tänker jag göra. Och som ni ser då, så drar den ju upp väldigt mycket annat också just nu när det inte finns något gräs. Alltså när det finns gräs på gräsmattan så finns det ju en mer hållfastighet i det. Och då drar den inte upp så mycket såna här jordbitar då. Men det här är absolut inte heller någon fara med, för jag har redan planerat lite grann, planerat hur vi ska gå tillväga med detta. Men först som sagt så kör vi med solid pinne och punkterar hela jordytan som ska sås helt enkelt. Det här är då en hålpipare, och alla kan egentligen köpa en sån här. Den finns för privatpersoner att köpa. Sen finns det säkert ställen man kan hyra sån här på. Jag vet inte. Men skitbra att ha, tycker jag. Den gör sitt jobb helt enkelt. Det har inte varit jätteskoj att haft två veckor utan gräsmatta, men det är ändå lärorikt. Hela resan är ju ändå någonting man får ta vara på. Alltså man kan inte behöva stressa liksom, ta bort gräsmattan dagen efter så är det bara nytt jord och sådd, utan det funkar faktiskt att vänta lite och se liksom, hur ser det ut. Jag gjorde den här gången, jag tyckte det var riktigt roligt. Även om man inte fick klippa något gräs. Så var det ändå intressant. Skitskoj att du är med på den här resan. Ja, som ni kan se då så ser det nästan ut som att det är... Ja, den plockar upp sten också. Får vi ta bort. Det här kommer bli skitbra. Punktering, luftning av gräsmattan.
får upp lite jord på ytan. Alltså det kommer bli så jäkla bra. Så jävla perfekt är det. Ja, men det är ju en bit kvar. Vi ska ju även köra och lufta den här ytan och här. Så är vi klara med det. Så att, ja. Vi kör på helt enkelt. Man måste ju hörselskydd också då. Det är ju viktigt. Superviktigt. Annars blir man ju lomhörd. Död. Allt möjligt. Ja, och nu är det dags för harvning. Alltså det är någonting man gör på åkrar. Och då är det att man har en harv. Eller ja, nu har jag ju snickrat ihop en egen grej. En lastpall, armeringsnät som har kopplat ihop. Man kan ju även ha på en trädgårdstraktor eller så kan man dra den för hand. Men jag tycker om Ecolon-spridaren för att den kan man ju som göra snäva svängar med som man inte kan göra med en trädgårdstraktor. Så att även om man får gå så blir det helt enkelt lättare och en bättre finish på det, tycker jag. Det tanken är med att egentligen man ska cirkulera och dra jorden med sig och fylla i de här lågpunkterna och där som man har gjort med dikena för schakterna. Där är det lite ojämnt och med den här metoden så drar man med sig jord och fyller igen helt enkelt där det är lågt. Så får man köra olika håll för att dra med sig jorden och jämna av det då helt enkelt. Det är faktiskt superkul. Det är nu man liksom formar överytan på gräsmattan. Man kan se okej, här någonstans här har vi liksom en gammal schakt och här ska vi då liksom fylla över. Och vi kan dra med oss jorden så vi gör snyggare bulle. Eller en snyggare form där borta på backen. Så att det här är egentligen superkul. Även om det kanske inte ser så skoj ut så tycker jag det här är jätteroligt. För nu är det liksom ett skede i slutet nu. Nu är liksom finishen. Det tycker jag är jätteroligt. Skitkul att du är med. Maskinen som drar då, det är en Ecolon spridare och det är alltså en gödselspridare. Har man jord i den här behållaren så rymmer typ 600 liter. Transportband under som transporterar ut materialet ner på en centrifugalspridare då, så sprider ut jorden, sanden, vad man nu använder, jämnt över ytan. Vi kommer få se den här i action senare. Kanske. Det är som en Honda-motor. Skitcool. Så jävla bra. Alltså det är... Ja, ja, man blir helt glad helt enkelt bara om man får köra den. Får du dra i knappen och sen drar du snöret då. Klart. Nästan. Och då har jag liksom jämnat av klart och då har jag tänkt att lägga ut gödsel. Och jag använder ett gödsel som har 7,13,9 i MPK.
Och du kan ju använda ett vanligt höstgödsel till detta. Det är samma sak som en pre-seeder. Den har ett lite lägre kväveinnehåll. Och det är ju det att vi vill inte att det ska skjuta höjden eller skjuta upp så mycket, utan vi vill gärna att det ska rota sig bra. Och nu, gott folk, ska jag egentligen visa vad för slags frön, alltså vilken vilken sorts gräs, vilken grässort som jag kommer att så. Och jag kan ju säga det här att det är extremt ovanligt. Så är det. Det jag har valt, det är alltså Crystal Blue Links. Det är alltså ett krypvensgräs. Och då undrar ni, vad fasken är krypven egentligen? Och det är så här att krypven, det används på greens och fairways på golfbanor. Och den har ett växtsätt så att den växer, alltså den skjuter ut sina utlöpare ovan mark, som då hela tiden blir en ny planta utöver så här. Ängsgrö och liknande, den skjuter ju alltså sina utlöpare under mark. Så att det ska bli jäkligt roligt att få testa det här krypvensgräset. Det ska sås med ungefär 0,5 kilo per 100 kvadrat. Och det är ju klart, det är inte jättemycket, men med tanke på hur små fröna är, alltså det går ju knappt att ta dem. Här. De är så små, pyttesmå. Så att det är därför man har en spridning på 0,5 kilo per 100 kvadrat. Andra som ängsgröe och rajgräs och alltihop, så är det upp mot 3,5-4 kilo. Så att de här fröna är extremt små. Och därav så tänker jag få använda mig av en liten droppspridare. Bara för att få lite mer kontroll på just spridningen. Och när jag provade så hade jag inställning på 1,52 någonstans på inställningen. Och det är extremt lite. Ska jag försöka att göra en så jämn spridning som möjligt med så lite frö som möjligt. Så att det ska bli intressant. Den här grässorten, den har en deklaration. Och det är ju ganska ovanligt också. Och det står alltså, det är alltså äkta, alltså pure seed. Det är 98,55%. Och germination, alltså grobarhet, är 99%. Som då är också testad. Och om det finns det finns 0% med ogräs i den. Så att de här är alltså väl testade grässorter, alltså gräs. Det är ingen blandning, det är ju en sort egentligen, så att den är alltså väldigt kontrollerad. Och det är bra. Vi vill ju inte få med ogräs i våra gräsblandningar när vi sprider ut. Varför jag ville ha krypven, det är dels för att den har ett väldigt aggressivt växtsätt. Och det ska bli jätteintressant att se hur pass aggressivt det är. Vi har ju rödsvingelgräset som egentligen inte alls är så aggressivt. Det växer väldigt sakta och det alltså fyller igen, att det ska liksom växa ihop eller växa över ett hål exempelvis, har ju extremt lång tid. Men krypven är ju egentligen framtaget just för golfbanor där man liksom slår upp torvbitar när man slår sina slag. Och det här då ska liksom växa ihop och egentligen försöka att laga det sig självt. Extremt roligt. Det enda som är roligt med just krypven är att det tål och skall klippas kort. Och det är ju egentligen det som jag alltid strävar efter, att få en kort klippning. Och man brukar säga att krypven ska hållas på en höjd, alltså på greener, mellan 0,4 till 0,6 millimeter. Och det är ju
extremt litet. Och fairways på kanske 1,6-1,8 centimeter. Vi får väl se egentligen hur det ser ut då sen. Men ja, vi får börja med att så det. Och de, som sagt, de är extremt små. Alltså det är så små som man knappt ser med marken. Och som ni ser här alltså. Så är det ju jättesmå frön. Extremt små. Man kan säkert sprida detta med en vanlig rotationsspridare, eller ja, man kan säga. Men jag tänker jag ska prova den här och se om det funkar. Det kan hända att vi kör med den andra spridaren sen då. Vi får se. Utan att spilla den här gången. Det fungerade alldeles ypperligt på drag nummer 2. Nu kämpar jag emot mörkret helt enkelt. Det börjar bli väldigt mörkt. Solen går ner. Alltid är det någonting man kämpar emot. Idag är det då solljus. Visst är det helt underbart med soluppgång. Sol. Jag hann ju med att lägga ut alla frön igår innan det var helt svart eller mörkt. Och det gick ju bra. Så ytan har ju då fått frön. Helt underbart. Och då är det liksom tanken är ju att man får täcka de här frön. Alltså man måste ju täcka över dem så att de håller sig fuktiga under tiden de gror. Så att det är egentligen bara till att köra ut mer jord med Ecolan. Ja, och efter man har lagt ut all dressjord då, och genom till det så gott det går, så får man ju platta till det. Jag använder ju Toron med vals då. Dels för att den går ju på motor och är lite lättare än en vanlig vält. Men alltså, det kan man ju hyra om man vill ha det. Alltså nu är det viktigt att man komprimerar jorden för att fröna ska få så bra jordkontakt som möjligt. Och då har de ju större chans att de gror. Och så blir de lite ombäddade helt enkelt. Och sen är det att hålla dem fuktiga tills de kommer upp då. Och jag har ju egentligen valt att vänta med att så tills jag visste att vi hade i alla fall en vecka utan regn. Jag vill ju vattna med bevattningssystemet för att kontrollera mängden vatten då som kommer. Så man inte får bortsköljningar av jord och frön. Så att ja. Och tanken är att jag ställer in det med man bevattnar varannan timme ungefär. 5 minuter. Så håller man dem konstant fuktiga hela dagen. Skitskoj att du var med och tack för att du tittade. Jag hoppas verkligen att jag ser dig i nästa video. Så får vi se vad som händer. Ha en jättebra dag. Hej då!